En omväxande dag det måste ha varit för honom. Nicola Stefanelli, it's not every day that a center player became the doing the game winning goal. Talk us through your emotions right now. Yeah, first of all I really want to apologize. This week was really hard for me. I want to say the medical stuff. We didn't think that I supposed to play this game. They did everything to put me in this game. My ankle was a little bit, but they did everything. I want to apologize for the supporters. But yeah, I have a lot of feelings. My adrenaline was really high. I didn't think. I think they're very happy with you right now. Talk us through the emotions after that goal. Yeah, it was really high emotionally. But this club is, and also my teammates, they support me. They play this game as a final game. I want to thank them, thank the people. We are back, and we are really going to fight for the goal. How did you follow the game after you got sent out? I didn't want to come out. I was with my phone in the dressing room. I didn't saw the game, just in SofaScore, uploading every 5 minutes. Yeah. Were you nervous? Yeah. I almost get a heart attack. And after 90 minutes, what kind of feeling was it? We are a brilliant team. I'm so proud of my teammates. I'm not from Sweden, and they treat me like I'm one more. I just have to be thankful for them. And how is it just looking out here, and you're the game winner? Don't say nothing, just look and enjoy. This is how football is about. All right, thank you. Det är en ny upplevelse och såklart fantastiskt att få dela den här glädjen med alla AIK:are på plats. Ja, vad har rört sig hos dig idag inför matchen och sådär jämfört med, kunde du känna av de delarna att det var speciellt på det sättet också? Du har ju coachat i derbymatchen tidigare, men att det var just det här på gång. Ja, precis. Nej, men som AIK-tränare så blir man ju ständigt påminn veckan in till derby. Och speciellt när det är en sån här typ av match där liksom så mycket står på spel tabellmässigt. Vi visste att vinner vi den här matchen så är vi nästan till i pole position inför avslutningen på serien. Så den betyder ju otroligt mycket. Hur ska vi dela upp det här då, analysen? Ska vi ta en halvlek i taget eller? En utvisning i taget. Ja, någonstans där börjar du då. Ska vi börja där? Ja. Djurgården får en utvisning efter 10 minuter. Ja. Och hur planen såg ut efter det? Ja, men precis. Ja, men då, vi hade en tanke innan hur vi skulle bygga spelet mot deras press. Och efter utvisningen så ändrade vi lite grann. Och jag tycker att vi kanske, precis efter utvisningen så hetsade vi fram uppspelen lite och försökte liksom trycka in bollarna på små ytor istället för att hålla oss till att spela vårt lagdel för lagdel. Och vi sköt upp Nicke Lustig lite grann på högerkanten för att få lite mer tryck. Och jag tycker att vi kommer till några avslutslägen, inte det här liksom att bollen ligger precis framför mål, men ändå liksom, vi skapar en del. Jag tror att vi har en trippelhörna där också så här, som någonstans är signifikativ för det här momentumet vi skapar. Så, men vi tar det andra sen. Ja. Vi tar det andra sen. Så häng på igen som det där. Ja, vi kan ju göra så för att vi har dragit ihop eran match och sagt att inläggen och framförallt i första halvlek, samtidigt som vi kan se de bilderna rulla igång så du kan se dem också, tog er till ledningen. Och så sedan säger vi att kompaktheten försvarade segern in i mål. Men hur resonerar ni när ni kommer till de här lägena? Finns det någon tanke eller blir det som det blir? Nej, vi har tankar där utan att liksom avslöja för mycket. Men vi har lite olika upplägg för beroende på hur vi egentligen har kommit till läget. Ja. Men tänker man någonting på att Radetin Azazoro kanske inte är bäst på att försvara den bakre ytan till exempel? Lite så. Framförallt här. Jag tycker att det vi såg av Djurgården lite innan är att de spelar rätt mycket zon på inläggsspelet. Mm. Och man kan komma in mellan deras försvarare. Så det var väl någonting vi försökte utnyttja. Och sen, vi är bra i inläggsspelet och upplever vi att en motståndare som i det här fallet kanske har en svaghet, så är det klart att då trycker vi på vår styrka. Och då har vi bytt till andra halvlek. Precis, ja. Nu är ni i ledning. Mm. Och 10-10. Yes. 9-9. Ja, det stämmer ju faktiskt. Vad händer då? Och då det vi sa i halvtid är ju att
det är rätt stora ytor om du ska börja jaga och liksom försöka ha en hög press med en 1-0-ledning. Utan håll ihop det, var kompakt. Vi vet att Djurgården är skickliga när de får spela lite mellan lagdelarna och sådär. Så oavsett vad som händer, att vi gör saker som ett kollektiv och flyttar laget och formationen som ett kollektiv. Och det där var väl ett rätt bra exempel på hur den formationen såg ut. Mm. Och när det gäller försvarsspelet också, vi måste ju bara ta det också. Ni har ju några enormt skickliga individuella pjäser såklart, med Papagiannopoulos och Lustig och Milosevic. Hur mycket behöver du arbeta med dem med tanke på all deras rutin, apropå att ni är så försvarsstarka? Eller har de det bara, du säger, kör som vanligt? Ja, det hade ju varit härligt. Hade man kunnat komma vid 7.30 och gå hem 7.35 ja. Nej, men vi jobbar mycket med försvarslinjen. Jag menar, vi såg i förra matchen mot Degerfors vilka problem vi hade när vi inte följde med löpningarna och vi lät en opressad bollhållare som står och siktar och en löpning in, att vi inte reagerar på det. Men det var ju någonting vi var tvungna att korrigera i upptakten till den här matchen. Så vi får jobba med inläggspositionering defensivt, vi får jobba med hur vi försvarar ytan framför och bakom och hur vi prioriterar framförallt i olika situationer. För även om de är otroligt rutinerade så har de inte spelat hela karriären tillsammans. Så. Jag tycker det är sunt att höra. För det är många som gör det där några gånger på försäsongen och så tror man sen att det ska finnas. Nej, men det, vi har i princip, skulle jag väl säga, en dag i veckan där vi jobbar uteslutande på försvarsspelet redan från uppvärmning i princip. Får jag testa ett datum på dig? Ja. 22 april 2017. Det var ett tag sedan. Ja, det var länge sedan. Vad hände då? Vad hände då? Det är alltså senast när ni har kommit i ledning som ni har tappat en ledning. AIK alltså. Ni är snart uppe Göteborg, va? Var inte det? J Södra borta. Ja, Gisa, det är snart uppe i 80 matcher där ni har tagit ledningen och sen inte släppt den. Ja, ja. Det är imponerande. Hur förklarar man det egentligen? Att ni är så bra på att behålla en ledning? Innan Bartos tid också, får vi ju. Ja, eller under din gamla tid. Ja, precis. Jag kom ju någon gång på sommaren så jag började undra, kommer jag redan i april? Eller? Ja. Men nej, varför då? Jag menar, det är klart att när du får positiva trender så blir det ju någonstans en psykologisk förstärkning av vad du är bra på. Och det är klart att, men vi pratar ju, det är egentligen ni i den här studien som har pratat mest om det. Vi pratar inte så mycket om det. Annars är det en bra grej att prata om kanske. Eller? Ja, men samtidigt så ska du gå ödmjuk och nollställd in till varje match. Och sen så finns det ju såklart någonstans, när vi har hört det här många gånger så har vi med oss att vi är starka på det. Men det är ju inte så att när jag står där nere i tekniska området, vi gör 1-0 och tänker, nu är det klart. Då säger du 22 april. Ja, precis. Nej, fan. Nej, men du vet, du ska ju bara tacka oss för att vi tar upp det. För det innebär att alla motståndare vet om det. Ja. Vilket innebär att för deras del blir det ingen förstärkande effekt. Det ska Gud veta. Så är det. Man ska spinna vidare på allt. Jag måste fråga Bartos, från att du ser att Stefanelli gör 1-0, hinner du tänka? Ja. Alla andra jublar, jag vet exakt vad som händer. Jag tror att det är jag och Bilal som uppfattar det här först, för jag ser Bilal bara stå och ta sig för huvudet bakom klungan. Nej. Jag tror Sebastian Larsson också. Okay. Skjuta fram snabbt som ögat där. Nej. Exakt. Ta på den där. Exakt. Men det är Bilal som inte står och firar, för han står och håller för huvudet. Ja. Men hur snabbt fattar du det? Direkt eller? Jag fattar det väldigt snabbt. Ja, Bilal. Det är så synd om Nicolas. Alltså. Han gör en... göra 1-0 i ett hemmaderby, 42 000 här, och känslorna tar över. Och Nicolas är en helt fantastisk människa, och han mådde så dåligt under den här matchen och satt där inne mer eller mindre hela matchen, vågade inte komma ut och titta och så, och ändå är det han som har avgjort den här matchen på något sätt. Ja, vilken hemsk andra handling för honom. Ja, fruktansvärt. Så jag tycker väldigt synd om honom, och vi har alla gjort misstag i karriären. Det är så är det. Ja, den där behöver du kanske inte ha något deep talk med honom efteråt, jag har förstått själv. Ja, nej, det är självklart. Han blev ju matchhjälte till slut. Han blev matchhjälte. Ska vi, Magnus Eriksson? Vi tar den här Bartos-draget. Vi släpper dig, Bartos. Gå fyra nu. Ja, precis. Okay. Tack för att du kom tusen förbi. Tack. Tusen tack. Ja. Alexander Milosevic, du har tappat rösten, säger du. Vi börjar väl där. Har det varit mycket skrikande där ute? Nej, det är mycket. Man får göra rösten lite extra när det är sån ljudnivå till lagkamrater och få att styra dem hela tiden. Så att, det är mycket sånt. Känslomässigt, ta oss med på hur det är just nu. Nej, men det är en vinst i ett derby. Det är en skön vinst. Det är så här efter matchen, matchen är över, det blir mycket, det var mycket avbrott, det var röda kort hit och dit, det var gula kort, det var avbrott igen och så var det fördröjning och så
skönt att den är över med 3 poäng. Hur är det att spela såna här matcher när det blir liksom avbrott hela tiden och det inte blir någon rytm? Jo, men det är väl lite så här man får det. När vi är en man mer och det står 0-0 och vi trycker på, då är det lite sämre för oss när det blir de här avbrotten. Vi vill lite momentum och det är ganska svårt. Det gynnar mer Djurgården när de är man mindre att det blir de här avbrotten så de får vila och samla ihop lite. Så det är det enda, annars älskar jag bengaler. Du, hur var det att komma ut till det du möttes av när du kom ut i matchen idag? Nej, men det är därför man spelar fotboll. Det är de här tillfällena man njuter av och det är de här matcherna jag älskar. Och den här segern, sätt ord på vad den betyder. Ni kom till den här matchen med en rätt tung förlust. Du var förvisso inte med, men kändes som att det var en liten dipp här på gång. Vad betyder det att ta den här segern här och nu? Nej, men det är sånt som händer ibland. Vi hade 11 matcher utan förlust innan det och det hade gått bra. Sen kom den där lilla dippen och ja, det var inte med den matchen men tillbaka i den här matchen. Och nu tog vi 3 viktiga poäng och det är såklart skönt för oss och det är skönt för våra supportrar. Och bara en stor del av vår historia. Hälsar stort grattis på födelsedagen till Ivan Torina. Det är en seger tillägnad till honom också. Och en guldstrid kanske också tillägnad till honom, för den har ni stämplat in i. Nej, men det är snack hela tiden. Vi hade 11 som sagt utan förlust. Sen förlorade vi en och då var vi helt plötsligt, då skulle vi gå hem från Degerfors. Så jag tror den här kvällen att vi är lite mer värda än så och man får njuta av stunden. Hur ska ni fira? Jag vet inte. Det är landslagets uppehåll nu, va? Ja. Ja, precis. Nej, men det... Du har tid att fira. Nej, men man, det är som sagt, man ska njuta av såna här tillfällen.